Och inför ögonen på sonen så miste Mikael sitt liv. Mord av den mest bestialiska typ plågar just nu Sverige. Och allt fler oskyldiga drabbas. Hur ser den svenska kriminalitetsutvecklingen egentligen ut? Vad gör politiker för att bekämpa den? Och vad händer med ett samhälle som hellre döljer än konfronterar systemroten problem? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om Vålds-Sverige. Vill du veta mer om hur regeringen ser på kriminalitetsutvecklingen så rekommenderar jag dig att även se det senaste avsnittet av programmet 100%, där jag intervjuar justitieministern om brottsbekämpning och Sveriges framtid. Länk till programmet 100% finns i videons beskrivning. Uppskattar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är nämligen endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om makt, om medborgare och om mord. Häng med! Den amerikanske nationalekonomen Thomas Sowell skrev en gång att om slaget om civilisationen står mellan mesar och barbarer, då kommer barbarerna att vinna. Med Sowells terminologi dominerar barbarer just nu allt mer av det svenska samhället, vilket i förra veckan uttrycktes på ett groteskt sätt när en 39-årig pappa kallblodigt sköts i huvudet inför sin egen son. I den här gångtunneln framför ögonen på sin son sköts 39-årige Mikael ihjäl. Mordet ägde rum efter en mindre dispyt med en grupp gängkriminella ungdomar, helt utan kopplingar till övriga kriminella aktiviteter. Han var inte kriminell, han var en engagerad pappa på väg till simhallen precis här på andra sidan gångtunneln med sin 12-årige son. Detta fasansfulla mord har följts av en nu lika välbekant som impotent mediedramaturgi, där politiker understryker att dådet är oacceptabelt och där journalister frågar om nya gränser har passerats. Tycker du att det är en ny gräns som har passerats? Ännu en gräns har passerats. Skulle du säga att en ny gräns har passerats i och med det här som hände här igår kväll? Alltså hur många gånger ska man säga det? Det går dock att skönja en ny och uppgiven attityd i folkdjupet, vilket bland annat uttrycktes när den mördades nära släktingar både konfronterade och ifrågasatte närvarande politikers team. Kan du förklara vad ni gör här? Nej, alltså på riktigt, vad ni gör här? På riktigt, vad ni gör? Med människor som kom hit till den här manifestationen. Jag fick höra om den i eftermiddags och tänkte att då kommer människor att samlas, så vill jag gärna vara där. Nu är min bror död. Men kamerorna är viktigare, så jag ska lämna er i fred. Varsågod. Denna reaktion speglar upplevelsen av att samhället inte längre förmår upprätthålla lag och ordning. Och att medborgarna själva därför står inför valet att antingen låta sig kuvas av gängen eller fly. Många frågar sig också, kommer jag någonsin våga ingripa? Kommer jag våga säga till om jag ser någonting som jag tycker är fel? Jag vågar inte säga till någon nu. Jag brukar säga till ibland händer det liksom att man sitter på tunnelbanan och liksom ber dem ta bort fötterna från liksom, sitsen för att vi ska sitta oss där. Men jag kommer aldrig säga till nu. Men vad tror du händer med ett samhälle om folk inte vågar säga till? Ja, då blir det värre och värre. Och du ser ju, de mördar ju folk bara för att man ser till. För att förstå denna medborgerliga upplevelse av övergivenhet
har jag sammanställt en lista över kriminella våldsdåd sedan årets början. Den är lång och den samlade bilden är i det närmaste katastrofal. Den 1 januari utbryter skottlossning mot ett flerfamiljshus i Malmö. Bara timmar senare beskjuts även en lägenhetsdörr i det skånska samhället Burlöv. Den 2 januari sprängs en lägenhet i ett bostadsområde i Mölndal och ett 20-tal oskyldiga får evakueras. En explosion så kraftig att den hördes flera kilometer skedde utanför det här flerfamiljshuset i Mölndal under tisdagskvällen. Punkten och platsen för den här gärningen, en kraftig sprängladdning i ett bostadsområde, det är oacceptabelt. Den 5 januari skjuts en ung man i Malmöstadsdelen Kroksbäck. Den 6 januari rapporteras bombdåd i Göteborgsstadsdelarna Hisingsbacka och Önnered. De här sprängladdningarna har varit lite kraftfullare. Återigen en stor risk för att tredje man kommer till skada. Den 10 januari inträffar en kraftig explosion på en balkong i ett flerfamiljshus i Malmö. Polisen varnar för ökad kriminell konfliktnivå. Någonting exploderade på en av balkongerna här bakom mig. Skulle du säga att konfliktnivån har blivit värre? Det är ett läge som är allvarligt just nu. Den 11 januari skjuts en person till döds i Sandviken. Jag har diskat 8-10 i början. Jag känner rädd. Den 12 januari inträffar en explosion i ett flerfamiljshus i Sundsvall. Ja, det var ju lite märkligt nu när jag gick ut första gången på familjen och såg att det var ju faktiskt mitt hus. Ja, jag bor ju granne så att jag satt ju länge på balkongen och tittade och ända till brandbilarna och polisbilarna började fara. Den 13 januari grips 2 män efter ett bombdåd i Göteborgsstadsdelen Majorna. Den 15 januari avlossas flera skott mot ett lägenhetshus i Gottsunda. Den 20 januari skjuts en man i Borås. Den 28 januari utbryter skottlossning i Stockholmsförorten Sätra. En man skadas allvarligt. Den 29 januari detonerar en sprängladdning i villaområdet Stensätra i Sandviken. Klockan var strax efter 1 natten mot måndag när en detonation skakade det här villaområdet i Sandviken. Händelsen rubriceras som grov allmänfarlig ödeläggelse. Den 1 februari beskjuts en fastighetsdörr i Norrköping. Den 2 februari rapporteras en sprängning vid ett flerfamiljshus i Sundbyberg. Explosionen hörs över stora delar av Stockholm. Det senaste här på platsen är att det är väldigt stor polisnärvaro. Balkonger, dörrar, portar, fönster och bilar runt om här som är totalförstörda helt enkelt med den här kraftiga detonationen. Den 3 februari rapporteras en explosion i en frisörsalong i Vällingby. Samma natt skjuts 2 män till döds i Göteborgsstadsdelen Grimmered. Ja, det var strax efter klockan 23 på lördagskvällen som larmet kom om skottlossningen här i västra Göteborg. Och när polisen kom till platsen så hittade man 2 allvarligt skadade män, en i 25-årsåldern och en i 30-årsåldern. Och senare under natten kom besked om att de båda har dött av skadorna efter skotten. Den 4 februari detonerar en sprängladdning vid ett flerfamiljshus i Gävle. Den 5 februari inträffar en explosion vid ett flerfamiljshus i Stockholmsförorten Handen. Och vid 3-tiden när den här explosionen inträffade då fick porten där att sprängas sönder. Vi pratade alldeles nyss med en granne som låg och sov då i huset bredvid där fönsterrutorna plötsligt flög in medan som låg och sov. En man i 20-årsåldern skriven på adressen som alldeles nyligen då häktades misstänkt för att ha anstiftat flera grova våldsbrott. Den 6 februari rapporteras en explosion i ett bostadsområde i Strängnäs. En explosion ska ha skett i ett bostadsområde i Strängnäs tidigt på morgonen enligt polisen i öst. Ett stort område är avspärrat och evakuering pågår.
Den 9 februari avlossas flera skott mot en dörr i ett hyreshus i Göteborgsförorten Kviberg. Den 15 februari beskjuts en lägenhetsdörr i Malmö medan minst en person befinner sig i bostaden. En skottlossning skedde natten till torsdag på Lindängen i Malmö. Enligt Malmöpolisen den 3:e i år. Det var en skjutning på samma gata i somras där det var 2 misstänkta bröder som ganska nyligen fått en friande dom. Finns det någon koppling gällande det här dådet? Det är för tidigt att svara på. Den 17 februari skjuts en ung man i samband med skottlossning på Hisingen i Göteborg. Det var vid lunchtid på lördagen som polisen larmades hit till Lisa Sass gata på Hisingen i Göteborg efter larm om en skottlossning. En ung man med misstänkta skottskador ska ha förts till sjukhus. Den 23 februari skadas 2 personer allvarligt i samband med en skottlossning i Karlstad. Och jag hör 2 skott. Min första tanke var att det är en bil som har baktänt, men det brukar bara smälla en gång. Sen säger min mage, gå hem. När du fick höra att det var det här som hade hänt, hur reagerade du? Och då gick jag in och kollade och då, shit, ja. Den 27 februari skjuts ännu en ung man i Karlstad. Vi förstår ju att det här påverkar ju Karlstadborna när sånt här händer. Finns det någon koppling mellan det här och det som skedde i fredags? Ja, men det är ju självklart så att de här har skett i så nära anslutning till varandra. Det går bara några dagar emellan. Den 1 mars skjuts en 20-årig man till döds efter skottlossning i Stockholmsförorten Skärholmen. Den 2 mars riktas skottlossning mot en pizzeria i Eskilstuna där flera personer vistas. Den 4 mars grips en 18-årig man för mordförsök efter skottlossning inuti ett köpcentrum i Norrköping. Det här händer alltså innan klockan 20 en måndagkväll inne i gallerian. Hur reagerar du på det här? Ja, men det är oroväckande utveckling vi ser faktiskt. Jag vet inte vad jag ska säga om det riktigt. Det är väl så det ser ut i samhället då, tyvärr. Senare samma kväll inträffar en explosion i ett bostadshus i Stockholmsförorten Farsta. En minderårig person grips för dådet. Precis här bakom mig så ser vi porten där explosionen ska ha skett och man kan se faktiskt en del glaskross och trasiga fönster. Det är ingen vi ser som är utomhus så folk håller sig undan tror jag. Så att, det här är nog obehagligt för många. Den 5 mars sker en explosion i ett flerfamiljshus på Lidingö mitt i centrala Stockholm. Nationella bombskyddet ska anlända till platsen för att göra en teknisk undersökning av bland annat vad det är som har detonerat här under morgonen. Det vi vet är att en man som står skriven på adressen, han var nyligen åtalad för att ha varit involverad i en skjutning i Jordbro söder om Stockholm i förra höstens våldsvåg. Den 6 mars beskjuts en frisörsalong i Stockholmsförorten Tensta. Samma dag inträffar med någon minuts mellanrum 2 explosioner på olika adresser i Västra Frölunda. Här i Västra Frölunda i Göteborg har det skett 2 sprängningar under natten vid 2 entréportar. Sprängningarna skedde med bara några minuters mellanrum och polisen utreder nu samband mellan de här 2 sprängningarna. En boende i en av portarna säger att hon kände sprängningarna i kroppen, hon började skaka, det var väldigt kraftfullt. Den 7 mars skjuts en man i 25-årsåldern till döds efter skottlossning i ett bostadsområde i Stockholmsförorten Bredäng. Samma kväll inträffar en explosion vid ett flerfamiljshus i Linköping. Strax innan klockan 01 i natt så fick vi samtal om en kraftig smäll här på platsen och när kollegorna kom hit så möttes de av en kraftigt demolerad port och fönster i fastigheten. Den 11 mars skjuts en man i 20-årsåldern till döds i samband med en skottlossning i bostadsområdet Gamlegården i Kristianstad. Det var här i Gamlegården i Kristianstad som en man i 20-årsåldern sköts ihjäl under natten. Men det är också så samhället är idag. Den 13 mars skjuts en man i 25-årsåldern i Stockholmsförorten Skärholmen. Vi befinner oss i Skärholmen och det var vid lunchtid strax efter 12:30 som en person blev skjuten här i bostadsområdet intill centrum. Så sent som för 1,5 vecka sedan så var det en dödsskjutning här i Skärholmen där en person sitter häktad. Vad tänker du om att det blir en skjutning här igen? Fruktansvärt. Jag bor i ett getto.
Men å andra sidan, det spelar ingen roll var man bor. Jag har ett barnbarn som bor i Farsta. Där de sprängde porten. Den 19 mars inträffar för andra gången en explosion vid entrén till ett flerfamiljshus i Åkersberga. Sen vaknade man ju till den här smällen och man visste inte om man fick gå ut eller man vågade inte mer sagt. Det är ju bara ett år sedan förra bomben spände på förra porten här, 2 portar bredvid. Men det är ju mer läskigare än när det är ens egna. Den 21 mars beskjuts ett flerfamiljshus i centrala Norrköping med flera skott. Senare samma kväll skjuts en man i 30-årsåldern till döds på en restaurang i Stockholmsförorten Fittja. Den 23 mars beskjuts ett bostadshus i Västra Frölunda. Senare samma kväll inträffar 2 synkroniserade explosioner vid 2 olika flerfamiljshus i Mjölby. Den 25 mars inträffar en kraftig detonation vid ett flerfamiljshus i Norrköping. Den 26 mars utbryter skottlossning i centrala Uppsala. En man i 20-årsåldern skottskadas och förs till sjukhus. Den 30 mars sker en explosion i entrén till ett flerfamiljshus i Värnamo. Samma dag inträffar en kraftig explosion vid ett flerfamiljshus i Åkersberga. Den 5 april skjuts en man i 30-årsåldern till döds i samband med skottlossning i Helsingborg. Samma kväll sprängs en port i Ängelholm. Den 6 april avlossas flera skott mot ett radhus i en förort till Göteborg. Ja, det var alltså natten mellan fredag-lördag 1:15 här på en idyllisk gata i Lindome som 3-4 skott hördes. Tror man kanske ska vara lugnt här? Ja, man hade hoppats på det. Det är farligt nära nu. Den 7 april grips en man i 30-årsåldern misstänkt för att ha skjutit en jämnårig man i centrala Norrköping. Den 9 april skjuts en man i 30-årsåldern till döds efter skottlossning i Helsingborg. Den 10 april skjuts en 39-årig man i Skärholmen. Detta är pappan Mikael, som alla nu sörjer. Det sammantagna intrycket av alla dessa våldsdåd överväldigade mig personligen till en punkt där jag kände mig nödgad att kolla min lista med en bekant journalist så att jag inte hade missförstått någonting. Vederbörande bekräftade informationen som jag sammanställt men avrådde mig ändå från att publicera den med motiveringen att en sådan sammanställning kunde ge en missvisande bild av ett Sverige i kaos. Vilket i sin tur skulle riskera att driva på polarisering, rädsla och konflikter mellan olika samhällsgrupper. När jag påpekade att de kriminellas våldsdåd rimligen polariserar mer än en lista över dåden som de utfört, avslutades samtalet snabbt med konstaterandet: vi ser olika på mediernas ansvar. Det är dock just ansvar som gör att jag publicerar sammanställningen. För jag ser det nämligen inte som mediernas uppgift att skydda medborgarna från verkligheten. Tvärtom är det just denna tendens att försöka relativisera, frisera och förneka samhällsproblem som gjort att situationen kunnat utvecklas så här långt just i Sverige. Ja, Sverige har alltså haft en unik utveckling vad gäller dödsskjutningar. På 20 år har Sverige gått från botten till toppen i den dystra statistiken över hur många som varje år skjuts till döds räknat per invånare. Samtidigt som dödligt skjutvapenvåld minskat i övriga Europa så har utvecklingen i Sverige gått i motsatt riktning. Här har det istället ökat kraftigt. Detta är konsekvensen av att mediala, opinionsmässiga och politiska grindvakter under åratal har underminerat, smutskastat och karaktärsmördat precis alla som försökt påtala Sveriges växande samhällsproblem. Påståenden som att det alltid har varit så här, att brottsligheten egentligen minskar och att Sveriges verkliga problem skulle vara strukturell rasism användes under många år för att förhindra diskussion om Sveriges våldskriminalitet, eftersom man befarade att en öppen diskussion om våldsbrottslighetens utseende skulle riskera att vända opinionen mot Sveriges frikostiga migrationspolitik.
Mitt Europa bygger inte murar! När jag själv öppet började ifrågasätta kriminalitetsutvecklingen i Malmö år 2017 anklagades jag på tidtypisk manér av lokaltidningen Sydsvenskans ledarsida för att skymma verkligheten. Och man fastslog att debatten måste föras bortom schablonerna av en utveckling som enbart går helt åt fel håll. På precis detta sätt har kriminalitetsproblemen konsekvent bortförklarats som ett resultat av strukturell rasism och socioekonomiska faktorer. Medan empati med brottslingarna var det överordnade värdet. Vad tänker du om det som hänt? Ja, man blir ju naturligtvis förtvivlad och alla inblandades vägnar. Naturligtvis den som blir dödad och dennes anhöriga. Men också för en enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om för någonting? Denna ideologiskt motiverade ovilja att kännas vid och hantera Sveriges problem har gett den organiserade brottsligheten tid och möjlighet till att äta sig allt djupare in i det svenska samhället. Nu är han rädd för att det här även ska drabba andra delar av samhället. Ja, har man inga tveksamheter med att döda barn så känns det som att då dödar man ju de som kommer i ens väg. Åklagare, poliser som är aktiva i utredningar. Egentligen alla som försvårar deras verksamhet. Från föreningsliv till rättsväsende slår nu allt fler samhällsinstitutioner larm om kriminell påverkan. Klubben oroas av att kriminella dykt upp vid träningsplaner iklädda skottsäkra västar och försökt kontakta de unga spelarna. En 13-åring bland annat ska ha fått frågan om han ville tjäna extra pengar. Livrädda fotbollsledare då, som inte vet vad de ska göra och de har försökt göra någonting och blivit hotade. En kvinna anställd på Attunda tingsrätt i Sollentuna häktas nu på sannolika skäl misstänkt för att ha spridit sekretessbelagd information. Enligt åklagaren är det misstänkta brottet av systemhotande karaktär. Denna utveckling speglas av det faktum att internationella drogkarteller nu beskriver Sverige som en fristad för kriminella. Knarkkarteller från Balkan beskriver Sverige som en fristad för kriminella. Det framgår av knäckta krypterade meddelanden som SVT har tagit del av. Švedska se pominje kao utočište jednog broja visokopozicioniranih članova dva klana koji su dominantno iz Crne Gore, ali su takozvani balkanski narkokartel. Sveriges unika kriminalitetsutveckling rapporteras nu även av internationella medier på ett sätt som slutgiltigt har slagit den omhuldade Sverigebilden i spillror. Sweden opened its borders to over 1.5 million immigrants since 2010, and now 20% of its citizens are foreign-born, and its education system is tanking, and it has Europe's highest rate of gangland killings. To which liberals say blaming immigrants for the rising crime rate is racist. Yeah, but is it true? Of course it's true. It's not a coincidence the quality of life went down after the Somali gangs started a drug turf war using hand grenades. Calling it racist doesn't solve the problem. Ytterst har detta gjort det omöjligt även för vänstern att förneka den svenska kriminalitetens systemhotande karaktär. Men skulden för denna katastrofala utveckling, den lägger vänstern på folket. Den socioekonomiska förklaringsmodell som under åratal används för att släta över brottslingars agerande vänds nu mot svenskarna själva genom att lägga skulden för den svenska kriminalitetsutvecklingen på medborgarnas fria val och på privata skolor. Skolsegregation, privatiseringar och det fria skolvalet. Marknadsskolan har tillsammans med segregationen skapat en sorts flumskola. Men man ska också komma ihåg att det här skedde samtidigt som vi hade en marknadsliberal tidsanda. Trycker tillbaka pessimismen, otryggheten och de privatiserade lösningarna. Denna vänsterpopulism upprepades i veckans Agenda när Stockholms kommunstyrelseordförande Karin Wanngård indirekt gav
friskolorna skulden för mordet i Skärholmen. Skärholmen, Stockholms otryggaste stadsdel. Vad säger det om effektiviteten i de satsningar ni gör? Vi har satsat väldigt mycket på skolan, men vi måste också vara beredda att göra upp med marknadsskolan. Alltså våra skattemedel går till aktieutdelning istället för barn och lärare i skolan. Denna flagranta vänsterpopulism ligger helt i linje med socialdemokratins ambition att forcera fram integration genom att tvinga medborgarna att blanda sig. En av arkitekterna bakom Socialdemokraternas nya samhällsanalys lät nyligen hälsa: vi behöver verkligen fundera på hur vi beblandar hela befolkningen. Samtidigt vittnar allt från utflyttning till skolsegregation om att den svenska medelklassen med tilltagande skräck gör exakt allt den kan för att undvika just denna beblandning. Det är inte som förut, gå ut och lek. Nu är det snarare tvärtom. Man vill inte att de går ut och leker eller hittar på något. För att sånt här jävla skit kan hända liksom när som helst, var som helst. Och jag vill inte ens skicka dem ensam ut i centrum. Nu säger mina barn att gå inte ut, gå inte mellan Vårberg och Skärholmen för det är gängbråk där. Det känns jätteläskigt för det är extremt nära där jag bor. Med kulhål i huvudet och blodet rinner. Och... Snart tänker jag flytta härifrån. Jag vill inte stanna här. Det är tydligt att man inte är säker någonstans i det här samhället längre. Det är lite obehagligt naturligtvis. Det finns inte några ord längre kvar. Inte vara ute på kvällen för att det är osäkert. Jag går knappt ut på kvällarna längre. Jag är rädd att man ska bli skjuten. Det kommer in på bara skinnet, känner man. Det är skjutningar varje dag här i stan nu. Denna utveckling kan endast beskrivas som makaber. Först skapar opportunistiska politiker kaos i hela samhället genom ett kolossalt och ideologiskt motiverat demografiexperiment. Sedan avskaffar man medborgarnas möjlighet att undfly dess konsekvenser med förhoppningen att en jämnare distribution av den nya misären ska kunna lösa problemen. Tvångsblandning kommer inte att lösa några problem, för konflikten handlar varken om utsatta grupper eller om friskolor, utan om det faktum att gangsters just nu terroriserar hela det svenska samhället. Det enfaldiga mantrat att hårdare straff inte hjälper, att brottslingarnas integritet måste värnas och att man helst inte ens får beskriva hur kriminaliteten faktiskt ser ut, är exakt den retorik som skapat Sveriges nu katastrofala tillstånd. Och den som ännu föreställer sig att fler fritidsgårdar ska stoppa drogkartellernas öppna bombkrig är inte gängens värsta fiende, utan deras bästa vän. Och framförallt ett plågsamt exempel på hur mesar håller på att förlora vårt land till barbarer. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att våldskriminalitet måste bekämpas med polismakt, inte med fritidsaktiviteter. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.